Sen några år tillbaka så delar författaren Pascal Engmans stiftelse ut ett pris till någon som främjar läsning bland unga i Sverige. Och idag tillkännages läsfrämjaren 2023. Årets pristagare kommer från Torshälla utanför Eskilstuna och heter Sipenta Saradi. Hej, idag ska jag prata om den här boken som heter Pax. Hallå där, hej. Är det Sipenta? Ja. Hej, jag heter Pascal Engman, är författare. Ja. Och jag har ett pris som heter Årets läsfrämjare. Ja. Och i år går det priset till dig för att du har inspirerat så otroligt många unga människor att läsa böcker. Så stort grattis! Tack! Och de är till dig. Ja. Välkomna hit, både Sipenta och Pascal. Hur kändes det där? Ja, det kändes roligt och spännande. Minns du vad du tänkte när Pascal kom där och berättade om det här fina priset? Ja, men jag tänkte så här precis när jag såg dem komma. Jag trodde men det är några de kom och skulle komma till några andra. Jag trodde inte att det var till mig. Men det var det. Hur gammal är du? 9. 9 år. Hur många böcker har du läst, tror du? 482. Oh, jävlar! Raka rör. Men hur kommer det sig att du håller så exakt koll på det? Pappa räknar böckerna. Det pappas räknar. När började du läsa då? När jag var 5. 2019. Ah. Vad är det som är så roligt med att läsa? Ja, men jag får typ en film i huvudet när jag läser. Så det är så här, när jag läser då kommer det så här, texten, det blir som en film i huvudet. Så jag kollar på film när jag läser. Och jag vet, ibland när man har läst en bok så har man den där filmen i huvudet. Och sen gör de en film på boken och så ser de helt annorlunda ut. Ja, det är därför de gör inte direkt exakt. Nej. De gör lite exakt varenda lilla detalj. Man kan bli lite besviken, för den bästa filmen är den man har i huvudet, tycker jag. Ja. Vi ska prata mer om vad det är du gör, Sipenta. Men Pascal, vi kopplar in dig också i samtalet. För nu är det tredje året, ja. Och Sipenta är den klart yngsta. Det får man säga. Pristagaren här. Varför instiftade du det här priset? Ja, men jag stod på en gymnasieskola i Sundsvall och pratade inför massa gymnasieelever om hur det är att vara författare. Och sen helt plötsligt så frågade jag, hur många här inne är det förresten som läser? Och det var väl 300 elever kanske i den här aulan. En person räckte upp handen. Och då kände jag att det är inte så bra, för man behöver ju läsning och läsning är väldigt kul. Så att då instiftade jag priset Årets läsfrämjare då till en person som har gjort framstående insatser då för ungas läsning framförallt. För det finns många stipendier till författare och så, men det finns otroligt många eldsjälar, till exempel som Sipenta, som liksom lockar andra till läsning. Ja, för det är inte bara det att du läser väldigt mycket böcker själv. Vad är det du gör som förhoppningsvis ska locka andra till att också börja läsa? Jag pratar ju om böcker och så är det så här att jag pratar inte hela boken. Jag pratar mest om spännande delarna så att de personerna som kollar vill börja läsa. Så det, och det gör du på YouTube? Ja. Ja. Och så också sätter pappa upp på Instagram och på Facebook. Vi ser ju hur det ser ut här. Ja. Och det är många böcker du har att välja på, alla möjliga miljöer som du berättar också. Vet du ifall det här gått fram till några jämnåriga att de har börjat läsa någon av böckerna? Ja, det är några som har börjat i min klass. Ja. Men tror det är några andra som inte är i min klass som också läser. Men vilken är den bästa bok du har läst? Jag har två serier jag gillar väldigt, väldigt mycket. Ja. Det är Vargbröder och Pax-serien. Pax-serien är ju fantastisk också. Har du läst något av Pascal förresten? Nej, jag får inte göra det. Finns åldersgränser? Har du läst hans böcker? Gör inte det ännu, men sen kan du göra det. Men jag har missat dem där. Vad handlar Vargbröderna om? Men det var en person, han sprang iväg och jag kommer inte ihåg jättemycket, det var så länge sedan. Men så var det två personer som kom tillsammans och så var det också en varg där. Jag kommer inte ihåg så mycket, men det är typ det jag kommer ihåg. Ja. Och så behövde de göra olika typ uppdrag. En gång var de jagade av alla klaner. Ja. Oj. Men Då får de jobbigt. Men vad tänker du när du hör om det här initiativet? Om Sipenta, men jag tycker han är fantastisk, för han är så bra på att berätta om böcker på ett lustfyllt sätt. Man blir sugen på att läsa.
Och det är något som vi försöker, ja, med alla tre pristagare, att det, visst, det är viktigt att läsa, men man ska också trycka på att det är väldigt roligt att läsa. Det är därför Spenta läser, antar jag, för att du tycker det är så roligt att läsa, och sen är det väldigt bra på att förmedla det till andra som också blir sugna på att läsa. Har du något bibliotek i skolan? Ja, men, och så har vi också böcker i klassrummet, men när läraren säger till mig att jag ska läsa en bok, då säger jag att jag redan har läst klart alla. Jag, det är en besits för läraren, alltså. Det är en hint till att de måste köpa in nya böcker kanske, om det finns några pengar kvar. För det hör man ju om. Det finns ju inte ens alla skolor som har bibliotek idag. Nej, exakt. Och det borde ju rimligtvis vara en förutsättning för att alla ska kunna läsa, att det finns skolbibliotek. För alla har inte böcker hemma. Nej. Vad tänker du om liksom hur den senaste, inte minst den senaste veckan, när den här Pearls-undersökningen kom som visar att läsförståelsen bland svenska fjärdeklassare sjunker? Alltså, det är ju skrämmande, och vi måste göra någonting för att vända utvecklingen. För vi kan inte ha ett land där vissa människor inte lär sig läsa när de går ut svensk grundskola. Det är, liksom, det är oacceptabelt. Så att något måste göras. Ett bra sätt att börja, det är väl att alla ska tillgång till ett skolbibliotek i alla fall. Mm. Som är öppet. Vad säger du till de som inte läser böcker och de du känner, jämnåriga? Ja, så är det så här, alltså, i framtiden då kommer man i nästan varenda jobb behöver man ha böcker eller kunna läsa. Då säger jag, om man är inte jättegammal, kanske fortfarande om man är 9 år som mig, börja läsa, ni har fortfarande tid att lära er. Innan när ni blir vuxna, då har ni inte tid, då har ni inte kunnat lära er så. Och det är svårare att lära sig nya saker också när man är vuxen, ja, än när man är i din ålder. Men det här priset då, det är ju lite pengar också. Ja. Hur mycket är det? 25 000. Vad ska du göra för dem? Jag ska köpa lite fotbollsgrejer och så ska jag köpa böcker. Men inte bara de grejerna, kanske fler grejer, men just nu har jag inte hjärnan. Nej. Ja, men lite fotbollsgrejer, lite böcker under toppen. Det låter perfekt. Det tycker du verkligen ska göra. Ja. Men för de som inte har hittat den här tjusningen med läsningen då, vad vill du säga till dem? Vilka tips har du till dem? Nej, om ni inte gillar att läsa, ni kan ju fortfarande läsa att kanske 10-15 minuter varje dag. Mm. Ändå om ni inte gillar att läsa, så kan ni bara läsa. Ni behöver inte läsa jättemycket. Ni kan ju fortfarande läsa sådär 10-15 minuter. Och vill man ha boktips kan man gå in på din YouTube-kanal. Ja, kan man göra. Men du, nu är du 9, men vad tänker du att du vill bli när du blir stor? Fotbollsspelare och författare. Ah! Pascal, vad vill du bli när du blir stor? Nej, det var exakt vad jag ville bli också när jag var liten. Så att, kul! Ja, hur går det med fotbollen? Ja, det gick så där faktiskt. Men jag ser Penta prata om att jag aldrig träffat någon som är både högerhänt och vänsterfotad. Men exakt så ser Penta också faktiskt. Man brukar ju vara liksom vänsterhänt och vänsterfotad, eller högerhänt och högerfotad, men... Så det bondade vi över när vi sågs där. Och du var likadan alltså? Jag är likadan fortfarande. Ja. Men författare nämnde du också. Vet du vilken typ av böcker du skulle vilja skriva? Så här spännande böcker. När det är så här med riktigt och sen också med fantasi. Ja, men alltså det här har vi också en kille som gillar spänningsböcker. Du måste ju ta Serpent under dina vingar nu. Ja, det får jag göra. Du får höra av dig om du behöver skrivtips. Så får du ge mig lästips. Ja. Han är en fin mentor, gissar jag. Vilket fint pris. Och det är inte första gången som du är här med en pristagare också. Vad får du för reaktioner? Ja, men folk tycker det här är bra. Och det är väl just det att vi uppmärksammar människor som kanske gör väldigt mycket i det tysta för unga människors läsning. Nu har ju Serpenta fått uppmärksamhet tidigare för sin YouTube-kanal och så. Men de tidigare pristagarna har liksom jobbat i motvind i flera år och gjort det liksom oavlönat. Så vi vill framförallt ge dem en klapp på axeln också och visa att de ska löna sig. Och att någon ser deras hårda slit. Men måste också vara så lycka för dig att se alla de här insatserna som finns för att ändå ändra den här riktningen som vi märker att när det finns omläsningen. Ja, men vi får in mellan 50 och 100 nomineringar varje år.
Och det finns otroliga människor som ja, men jobbar där ute för att unga människor ska läsa. Sepenta blev nominerad redan förra året. Det var nära att du vann då faktiskt. Det har inte sagt till dig, men så var det. Ja. Men då var det Eva Holmström då, som skulle gå i pension. Så då ville vi ge det till henne innan hon gick i pension. Ja, du har några år framför dig, Sepenta. Ja, du kanske kan vinna två gånger. Det finns ingenting i stadgarna som säger att man inte kan göra. Ja, just det. Snyggt. Sepenta, du gjorde vår dag. Du också, Pascal. Ja, tack. Sepenta. Ja, jag förstår det. Jag gjorde min dag också. Ja. Stort för att ni, tack för att ni kom, och stort grattis igen till den fina utmärkelsen.